Varmt välkomna till det andra avsnittet av Hur går snacket i min bransch? Och idag ska vi sätta tänderna i elittränarbranschen och fotbollsexpertbranschen. Och vid min sida i stolen har jag den eminente Alexander Axén. Varmt välkommen! Tack så jättemycket! Jag misstänker att du har cyklat hit. Det stämmer. Ja. Tänker på miljön. Är det Eller den enda orsaken? Jag ja, är Skönt, båda, ja. båda alternativen är bra. Hur mår du? Jättebra tack. Ja, det, det är sol ute, det är snart dags för fotboll misstänker jag. Kuppen börjar i helgen, mm. vi har ju inte den så att vi är fortfarande lite lediga. Men då får man börja jobba lite med att se hur lagen står sig. Och, sen är det inte långt kvar till det börjar så att nu börjar det kännas på riktigt. Kul! Mm. Den röda tråden i Hur går snacket i din bransch är ju kommunikation och idag ska vi faktiskt sätta tänderna ordentligt i hur det går till när man är fotbollsexpert eller fotbollstränare. Vi har tre segment som alltid är stående i den här intervjun och det första är CV-kollen. Vi kommer att ha tre frågor. Eh, vi har inte grävt så mycket i dina fakturor, utan det är bara liksom utifrån vad du har gjort, mm. hur är det kommunikativa. Så du kan vara alldeles lugn, det är inga eller något sånt. Semikollens första fråga. Du har på ett ÖSK och mm. eh, Ledarskapet, oh, vad skilde det när du körde ÖSK och när du körde guys Vad skulle du säga vilken, vad var den stora skillnaden? Eh, man kan ju säga att det började redan innan så var jag i Hovsta mitt första lag mm. eh, och då var jag en stor idiot. Mm. Ville jättemycket, kunde jättemycket tyckte jag och sen de åren formade mig att fatta att så här kan jag inte hålla på. Men sen så det vart det något bättre i Rynninge eh, som jag var i sju år utan att det vart bra. Men sen när jag var i Norge en sväng eh, så fick jag se vad elit är och lite hur min mentor Benny var som gjorde att när jag kom in i GAIS så, så var jag mer avslappnad och lite mer säker på mig själv och så. började dåligt men sen vart det bättre och bättre och jag tror att, att det, det la grunden till den jag vart sen i ÖSK. Så, förhoppningsvis utvecklas man ju hela tiden till någonting bättre. Titulerar du dig själv idag som för detta fotbollstränare eller vad, hur går epitetet? Ja, jag säger nog att jag är fotbollstränare men jag jobbar som fotbollsexpert så tvingar de mig att säga något så är jag fotbollsexpert. Om du kommer ta ett tränaruppdrag i framtiden, vad kommer skilja som ledarskap, egen, liksom egenskap om du tar ett nytt uppdrag någon gång? Uh, jag tror inte att det kommer skilja så mycket från det jag hade på slutet i ÖSK för att då var jag ganska säker på hur jag ville ha det. Uh, och det är ju att jag vill jobba med människan. Jag vill liksom inte jobba med fotbollsspelaren bara utan jag vill jobba med människan. Hur mår de? Vad gör de? Vad har de för inställning till livet. Vad, vad vill de med sin fotboll? Vad vill de med sitt, liksom, sin utveckling? Mm. Det var det som egentligen till slut tog mer och mer överhand hos mig. Bredsidor hit och dit i all ära, det är det viktigaste när man jobbar så, men det hjälper inte om jag inte har med mig spelarna. Alltså för mig så gick det mer och mer till människan och mindre och mindre till fotbollsspelaren. Ja, bra. Eh, ser vi fråga nummer två. Eh, nu är du expert. Du har gjort fotbolls-VM. Mest utmanande är att jobba fotbolls-VM kontra det du gör idag som kanske är lite mer, inom situationen, nördigt om du förstår vad jag menar. Alltså, det är ju nästan fyra miljoner som tittar när Sverige möter eh, Tyskland mm. eh, dagen efter midsommar. Och det är klart att om man, om man eh, inte var rutinerad så skulle man känna att det är rätt så jobbigt. Men man är ju där med samma kamerateam och samma gäng så man tänker inte på hur många som tittar. Men man förstår att VM är stort för den breda massan. Mm. Men allsvenskan är mycket tuffare därför att det är ju otroligt intresse runt vår allsvenska. Och säger du det minsta fel eller är för tuff mot något lag så smäller det till. Så att du behöver vara verkligen insatt i allsvenskan. Du kan inte sitta och små chanser iväg någonting utan du måste veta vad du pratar om. Så att mycket hårdare att jobba med allsvenskan än VM men det är såklart det är mer folk som tittar på VM. Men rent kommunikativt då? Är det liksom ett annat språk du tänker på att använda när du jobbar liksom kanske lite bredare än vad du jobbar? Man försöker ju ta med sig... Alltså jag ville ju att vi skulle utveckla fotbollen i Sverige när jag jobbade på t 4 och Simor. Att vi skulle gå djupare med analyser. Men de skrattade ju bara och sa att ingen är ingen idé i VM för det finns folk som tittar som inte vet vad offside är. Så du får börja där hela tiden. Mm. Och det är jag lite trött på, att vi alltid ska vara Liksom berätta för, för de där som inte liksom riktigt bryr sig. Jag mm. tror ju att om du går djupare i någonting, då blir mer folk intresserade. Så till och med de som inte kan kommer bli mer intresserade om det bara är de uppenbara. Som nu när vi tittar på skid-OS och de säger att det gäller att ta sig så fort som möjligt från punkt A till punkt B. Fy fan, är det där det går ut på? Det kan jag tycka är lite väl naivt faktiskt och lite för spåret för mig. Så att, eh, jag skulle vilja att vi var lite, lite, lite mer åt det nördiga hållet. Men det är oftast med tiden. Vi hade... Eh, 1, 15 på oss i halvtid eh, på TV4. Rätt så svårt att komma med Svårt att analysera? Då. Ja, det kan man säga. Och göra sig själv rättvisa. Eh, du har varit huvudtränare och assistenttränare. Mm. Eh. Assistent i ett år i ÖSK och eh, fyra månader i, i Norge. Då. Vad skulle du säga är den absolut största skillnaden när det kommer till liksom, dig som person och dig att kommunicera? Liksom? Kan, du, kan du liksom... Du kanske inte tog det sista beslutet, men hur gick det till om ni inte, inte riktigt var en eniga? Nej, men då måste man vara professionell. att Vi kanske bråkade jättemycket om en sak, men när vi gick ut så körde man på det huvudtränaren hade sagt. Det har jag aldrig haft några problem med, för att fotboll är väldigt enkelt fast det är svårt. och Det handlar bara om vem som ska ta ett beslut. Men det passade inte riktigt mig att vara assisterande på det sättet att jag kanske inte fick vara mig själv hela tiden därför att man måste ha en lite mer distans ibland tycker huvudtränaren då måste man göra det. Medans jag ville vara nära dem hela tiden. Spelarutvecklare eh, en sväng i, i ÖSK som inte var assisterande då då, när vi gick upp i Superettan. Det passade lite bättre för då var det lite mer fritt och jag kunde vara lite mer som jag ville vara. Så att säga. så tränare det är väldigt speciellt. Det är rätt så svårt att vara faktiskt. Eh, den, eh... Den liksom täta dialogen då, hur, hur lägger man upp det mellan en, en ass och en, en huvud? Liksom när det kommer, Jag vet att du är en bra man-to-man -man coach och så vidare, men hur la, man, hur la ni upp det då? Tar du det samtalet eller tar du det? Hur la ni upp det? Det berodde nog lite på. Man kommer ju olika spelare olika nära mm. och det berodde lite på vad det var för någonting vi hade kommit fram till. Var det ett tufft beslut? Då är det alltid bättre att det är huvudtränaren därför att det blir mer på riktigt då. Är det någonting att jag bara ska puffa lite, då kan ju en assisterande göra det. Men, men när det är viktiga beslut så är det, då är, det, då är det viktigt att det är den som bestämmer som säger det. Annars blir det lätt att det kan bli som att jag är lite för snäll och då kan det verka som att jag inte tycker så. Och då, då är det lätt för en, en spelare att tolka det som att okej, okay, du vill att jag ska spela men han vill inte och det är det värsta som finns när det blir så. Vi måste så att, vara eniga. Ja, och då är det alltid bättre, tuffa beslut att den som bestämmer tar det. Snyggt, vi släpper cv-kollen. Vi går till resterande frågor. Vi jobbar med utbildning och har tydliga modeller när det kommer till feedback, om vi ska utbilda ledare och vi ska utbilda medarbetare. Om du i ditt yrke som tränare ska peta en spelare, hur lägger du upp ett sådant samtal? Det kan ju vara att, att någon annan kanske spelare är i bättre form. Men hur, har du någon, liksom, någon strategi? ganska olika på vem det är också. Ja. Är det någon som har varit ordinarie länge är det någon som är lite in och ut? Är det någon som har fått gjort en match bara? Det har jättestor betydelse hur man tacklar det. Sen är det också eh, på vilket, varför man ska peta. Som du säger, att är, det, är det form så kanske den spelaren känner på sig det. Eh, är det för att jag ska göra något taktiskt så kanske jag måste ändå nämna att det har mer med taktiken att göra. Om jag säger att jag vill ha en liten kvick så går du bort direkt ur, ur det efter hur du ser ut och då är det inte så mycket du kan göra åt det. Uh, en del spelare vill ju säga att ja, men jag kan böja mig ner lite och köra för ja. de vill ju spela men det är inte riktigt så. Och då får man lite lägga upp det beroende på vad det är jag vill få ut. Men uh, man kan säga ändå att uh, om du har en formdipp så brukar jag vara duktig på att säga att nu på torsdag är du på det Visar du det är bra då, då får du spela. Mm. Men är du inte bra då, då kommer jag peta dig. Då får du ändå en chans att förbereda dig inför torsdag. Då. Uh, det taktiska, då, då får man mer säga att det är taktiskt, mm. det är ingenting med dig att göra, du har bra chans till nästa gång. Men, men så här är det. och Det viktiga är ju när man säger sådana här saker, att man står vid sitt ord. Att man inte då rycks med vid att, nu gjorde den andra tre mål och jag lovade dig att spela. Så lova ingenting du inte kan hålla, det är ju ett jätteviktigt tips. Mm. Uh, så att, uh, men var tydlig, för att det är ont för en spelare de här få sekunderna när du säger du får inte vara med. Men det är bättre än att säga att det ser väldigt bra ut för dig och det känns som att du är på gång och det känns, du vet man håller på att linda in och till slut så förstår du ingenting. Istället för att säga att just nu är det inte tillräckligt bra, du får inte spela, fortsätt jobba på bara, men du är just nu är det inte tillräckligt bra. Det blir enklare, det blir tydligare. Men, bjöd man in på sitt kontor som klassisk engelsk fotboll, kom in till mitt kontor så ska vi prata. Kände man på sig som spelat Såg man på dig att man visste vart det barkade? När, om du sa att vi, ska, vi måste snacka du och jag? Om jag var arg så hade jag att jag använde bastun rätt så mycket. Ja. Eh, ju högre upp man sitter, desto varmare är det ju. Ja. Och ju argare jag var, desto högre upp fick de ju sitta. Eh, så när jag kallade in någon till bastun så var det oftast inte glädje och de andra sprang förbi fort som fan då för, att, eh, för att slippa. Ja. Men annars, är det, det också igen, det beror på för att det blir väldigt sådär, jag kallar upp dig till kontoret, alla undrar ju, vad händer nu? Mm. Du kommer ner tjurig, tar jackan och åker hem, då fattar ju alla. Så jag försökte göra det på planen eller i omklädningsrummet utan att någon märkte det. Mm. Och Det beror också på att om jag är nere där ofta och jag är nära spelarna så är det ingen riktigt som tänker på vad vi pratar om. Det skulle kunna vara vad som helst. Ja, exakt, ja. Då. Så att för mig var det, jag gjorde det liksom ganska så att inte folk märkte det på det här sättet. Liksom. Sen är det ju, alla gör ju olika. En del vill ju visa då att man är tjurig och snälla i dörrar och åka hem fort och sådär. Men jag berättar att det där, det där bryr jag mig inte om, ni får göra vad fan ni vill. Jag bryr mig inte. Då slutar de slå i dörrar och greja för att det, det biter inte. Men problemet i fotbollen är ju att det är nästan över hälften som inte får starta. Eh, till skillnad mot hockeyn då som jag har varit och hälsat på mycket just för, jag pratar ledarskapsfrågor och sådana saker. Där det är kanske två som inte får vara med av 20-22 man. Det är inte så svårt att vara ledare då kan jag tycka, alltså just, i just de bitarna. Men eh, det man kan säga då i fotbollen är att, det är, man brukar säga så här lite slarvigt, 11 gillar dig och 11 ogillar dig för att inte de inte får spela. Så är det ju inte. Eh, det är ju ofta så att det står mellan två och tre kanske och sen är det vad tränaren väljer. Men, jag skulle tro att om man gav laget att de skulle få sätta upp vilka de trodde skulle spela, vilka de skulle vilja, då kommer det skilja max en eller två spelare. Så det handlar mer om tydligheten hur de andra ska bli bättre, hur man ska komma närmare och att man verkligen utmanar dem en plats och att man är förberedd och avslappnad när det händer. Mm. Och det är ju mitt jobb som ledare, att, att man inte... Eh, såhär, nu får det en chans, och så för då, då kommer det inte gå bra, utan att man får känna på något sätt att nu börjar det och så får du ge dem ett par matcher och sen får vi utvärdera. Liksom så Att man verkligen kan ge dem lite trygghet i det också. Känner du att du har blivit bättre på att ta feedback? Nu är du, Hur många år har du varit expert? Ja, jag slutade i slutet av 17 då. Ja. Det Känner du att du har blivit bättre på att liksom förstå feedbacken om det är producenter eller kollegor? eller Hur, hur har du utvecklat i det? Nej, men alltså det är som det är i Sverige. och Speciellt sådana där producenter och sånt som inte är vana med hårda tag. Jag menar, varje dag har jag tagit beslut som fotbollstränare och sagt som det är. Här är det liksom ingenting, ingenting, ingenting och sen du får sluta. Istället för att du får en chans att det här behöver du tänka på, det här språket, det här kroppshållningen dina analyser. Det är väldigt många som är lite rädda för att ge den feedbacken. Så jag sa tidigt till på fyran då att om jag ska bli, överhuvudtaget kunna bli bra så måste ni säga till mig på en sekund vad det är som är. För att annars lär jag mig fel och då kan jag inte ändra det sen. Så jag har fått mina, min själ del av, av utskällningar och det har gjort mig bättre såklart. Och jag trivs ju med det. Mm. Men det är många chefer och producenter som inte tycker att det är så roligt att säga rakt ut. Utan det blir mycket så här. vi måste tänka på att... Och då brukar jag säga, vilka vi? Och så blir det alltid tyst. Eh, därför att jag själv som tränare ibland har gjort en övning, vi säger en inläggsövning för att det ska vara enkelt. Man slår ut en boll till kanten, de slår ett dåligt inlägg, vi har tre stycken som springer in. Och så tredje gången de slår inlägget bakom mål så bryter jag träningen och säger nej, nu får ni fan skärpa er. Liksom bättre eh, löpningar och bättre... Men alla så, så här, men det är, är inläggen som är dåliga, typ, det är inget annat. Och det är lite där man, jag tror att man måste vara tydligare. Vem är det som vi vill åt och vad är det den ska förbättra och verkligen ge den chansen att göra det. Där är vi dåliga i Sverige. Vi kan inte ta kritik och vi kan inte ge kritik heller för att vi tycker det är jobbigt. Så när man är tyst, då är det oftast bra. Så brukar vi säga i Sverige. Dina grannar, om, det, om, de inte, om, man, om man inte har något speciell med dem, då är det perfekt. och Det är tråkigt, men det är så här är i Sverige. Det skapar jobbtillfällen för oss, för vi jobbar väldigt mycket med företag och internkommunikation. Många företag säger till exempel att vi har högt i tak. Och så börjar mm. man göra analysen och liksom, det är inte så högt i tak, för att det är ingen riktigt som vågar säga vad de tycker. Och så. Och det och det behöver inte vara att säga vad de tycker, men just den här känslan att vi vill bli bättre. Högt i tak är också så här, vad, vad betyder det? Exakt. Lite som att använd sunt förnuft. Det är ju egentligen att jag säger, gör som jag tycker. Mm. För ditt sunda förnuft kan ju vara helt annat än vad jag eller för mig. Och jag som har jobbat med massa olika kulturer har haft tur att göra det här i fotbollen. Alltså, I Gais hade vi något år tror jag 16 olika nationaliteter. Det är en fröjd att få göra det, för att jag får ju ta i från tårna. Han kan jag skälla på, han kan jag inte skälla på, inte nu, jag får göra det sen. Han, om, han blir, om jag säger så till han, då blir han bättre på träning men han blir sämre och eh, om jag säger så då kommer han tappa ansiktet, då kommer han inte vara med på två veckor. Och så, alltså, jag fick hålla på hela tiden och jobba med vad, eh, vad det är och sen försöka eh, på något sätt hitta någon form av grundprincip för det där så att alla skulle trivas. Då. Men, nej, det, där är så, alltså, det har jag lärt mig, man kan inte bara säga högt i tak, för det är så olika högt beroende på hur lång man är i så fall. Så jag och säger. är det den stora skillnaden från ledaren Alexander när han var från från liksom Hovsta fram till nu? Eller ja, Skulle herregud. du säga att den stora skillnaden? är att... ja, Herregud, vilken mm. skillnad. Alltså, jag, var, jag var mycket mer. Jag trodde mer på ett ledarskap där man var tuff och hård och eh, inte förlåtande liksom, eh, än vad jag är nu. Liksom. Mm. Andra segment, segmentet vi har i eh, Hugo snackar din bransch, att eh, varje gäst får en liten uppgift. Du har ju skött din uppgift med bravur. Vi ska ta fram svaret här. Jag bad ju dig att ta fram ett... ett Five-a-side-lag är lite svårt, för det, det blev fler spelare och ett frågetecken med mm. på svaret. Men eh, utifrån kommunikativa beteenden. Eh, oj. Så här har vi svaret. Eh, kategori 1, pådrivare. Du får uttala hans namn, så att jag inte gör det fel. Här. Vem har du valt? Callum Angus, ah. en ä, engelsman som ä, vi tog från Portsmouth faktiskt, mm. som ändå är det värsta jag vet i England i och med att jag håller på sa 15. Så när vi signade han så sa jag “Prepare life on the bench” sa jag då. Äh, och han blev helt såhär “va?” och sen så berättade jag att jag var på Safton 15 så var blev han jätteorolig. Men inte bäst, långt ifrån bäst, kanske Uh, inte den bästa på träning jämt, men när man tittade på honom så satte han igång laget på ett bra sätt. Mycket med sitt språk såklart, men också pondusen han hade när han spelade. så att, uh, Han var viktig på, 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 liksom på planen för mig när det var matcher för att han, han drev det här laget framåt. Eh, inte på träning som jag sa, det är väldigt få engelsmän som gör det. Men bara man blängde till på han lite så kom det automatiskt. Men man var tvungen att vara på han Men på planen har inte träffat någon bättre faktiskt. Kul! Eh, och för de som bara lyssnar på podden här så har vi kategori nummer två som är utmanaren. Då har du Haginge och Magnus Gustafsson. Nej, inte Magnus Gustafsson, Kenneth Gustafsson. Förlåt, Kenneth Gustafsson. Ja. Med utmaning menar jag att det kanske kanske i dina beslut och kanske vara lite pain in the ass. Lite för smarta för, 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 för mig och ja. för min grupp, så kan man säga. Ja. Ja, fotbollsspelare är ju väldigt enkla. De tar av huvudet, sätter under armen och säger ”Vad ska jag göra, tränaren?”, typ. Tänker nästan aldrig själva. Och det gör ju att man ibland kan lura ett lag att vi har jättestor chans mot det här fast det skiljer miljoner. Och så kan man lura dem att vi vinner och så. Då kunde man ibland säga saker som liksom man såg att det bet i laget och så där. man vart glad. Man kunde se att man fick tag i dem. Mm. Men då satt just de här två, fast det är två olika lag då, och tittade på mig och log. Eh, och jag försökte hela tiden liksom, lugn, vi snackar sen och sådär. Eh, Kenneth kunde komma i geis efter två dagar efteråt och säga, jag funderar på det du sa. Så här. Och han var ju en Chalmers kille, så jag sa bara tyst, vi, vi pratar sen. Liksom. Och H Haginge, hade kommit så långt i sitt, eh, sin fotboll och sin trygghet så att han, han tittar bara på mig och Lug, och sen så pratade jag med honom efteråt och sa ingenting, låt dem få gå på det här. Liksom. Så att de där två var jobbiga på ett bra sätt, då, på ett positivt sätt kan man säga. Och det var ju också de man tittade till på när man sa någonting och se hur... Flög det där Direkt deras, feedback eller? Ja, ja flög över deras huvud eller var de var vakna? Och de var ju alltid vakna. Så att det är jobbiga men smart och bra. Utmanade dig på ett bra sätt? Jättebra. Kategori nummer tre, tystlåtne. Då har vi en som har kommit tillbaka till Örebro, Daniel mm. Gustafsson. Hur är det att jobba med människor som kanske är blyga i fel ord, men liksom kanske inte gör så mycket väsen av sig? Men det, det är frustrerande mm. för att du får ju aldrig riktigt det här, sitter och pyser i törn, att jag får inga bollar. Liksom. Men skrik lite, var lite arg, byt sida, ge mig bollen. Var liksom så. För att DG är en av de bästa jag har tränat också, ska man veta. Och jag, för de som är fotbollsnördar, så säger jag att han har kapacitet att vara en hasard. Alltså, dribbla höger, dribbla vänster, skjuter lika bra med båda. Toksnabb, orkar springa hur länge som helst. Men så försvinner han i matcher. Och jag tror att det har lite med hans karaktär att göra, att han är lite för försiktig och eh, tycker att det är ganska skönt om man får gömma undan sig lite ibland och låta tiden gå och sen inte få det här trycket på sig. För att han är en sån som naturligtvis har varit bra och gjort en bra karriär. Han har spelat AIK nu, Örebro, Lilleström och så tillbaka. Det det liksom, han har gjort det bra. Men det är en sån som jag känner att jag skulle vilja ha fått ut ännu lite mer av. Eh, så att det kan vara frustrerande ibland att man att Man får acceptera deras personlighet, men jag skulle vilja ibland att han lämnade den privata Daniel Gustafsson på sidan av planen och var lite mer aggressiv innanför. Mycket också som man säger i hockeyn, att på sidan är hur lugn som helst, men på planen blir han... I fotboll är det inte lika mycket så tycker jag, utan antingen är du galning hela tiden, alltså 100%, eller också är du den försiktiga hela tiden. Så att jag skulle vilja att man kom åt dem på något sätt. Mm. Eh, sen fjärde kategorin, kroppsspråk. Här hade jag på känn att du skulle välja Robert Ove Persson som du valde. Berätta varför. Jag tycker att det är självklart val, men hur tänkte du? En underbar människa, mm. min lagkapten. Eh, otrolig pondus i gruppen och så. Inte så mycket för att han pratar utan för att han alltid levererar. Han var alltid på jobbet, som man brukar säga som fotbollstränare. Gör alltid max, gör alltid fullt, aldrig något fusk. Eh, ska vi springa dit, och sprang han dit och så. Och viker aldrig ner. Eh, aldrig någon som skulle, liksom, när det står 0-2, sluta eller någonting utan tror att man kan vända. Alltid den som eh, med, med sin pondus visar att vi har inte gett upp det här och vi kommer smälla på. Och han sparkar ner någon jävel för att han varit arg för att tända upp laget eller sådär. Så att, Otroligt, otroligt viktig och, och en stolthet i sitt yrke som, som få fotbollsspelare har. Så att, eh, är underbar människa. Jag tyckte det väldigt, eh, i och med att det var Katrine Kroppsbro, jag tycker det väldigt synligt på plan att han, jag är beredd att ta fighten. Ja, det, ja. Var inte, liksom, det var inte huvudet sänkt någon gång. Egentligen. Nej, och inkallad till domaren nästan före varje match fick jag då att han skulle hålla ner armbågarna, ja. sådär, för att det är en hård jävel. Liksom mm. så. Men, men det kommer av att han eh, fattar att jag måste ligga på den här gränsen för att vara så bra. Jag kan inte gå runt och chippa och göra någonting halvhjärtat utan det måste hela tiden vara. Så att han behövde mest titta på folk bara i och med att han alltid visade eh, ett bra kroppsspråk och ett bra engagemang. Så att, eh, en underbar människa. Sista kategorin står det frågetecken, intervju och, och det jag ville få fram här var kanske vem kände du det mest trygg med att skicka fram när det var presskonferenser eller intervjuer och du svarade egentligen ingen. Nej, jag känner mig aldrig säker. Nej. För det är svårt eh, för en spelare efter en match att vara speciellt smart, därför att det är samma med mig egentligen, det är det jag vill säga. Du får en lapp och så står det att Oj, de hade mer boll och vi hade mer målchanser. För att det är så mycket känslor i, i kroppen. så Antingen är vi skitdåliga eller också är vi skitbra. Men sanningen är alltid någonstans mittemellan. Och det där berodde alltid på lite hur hur har de haft sin match? Om det var offensiva spelare vi hade förlorat så var ju allt skitdåligt för de fick inga bollar. Nej. Backlinjen, om de gjorde ett misstag så var ju de rökta och de hade missat fem målchanser där uppe så var det aldrig någon som pratade om det. Och så, där. så det kändes alltid lite oroande när man släppte iväg någon. Vilken balans är han i? Sen var det alltid så att jag sa, säg precis som ni vill. Jag ville aldrig styra det, för då blir det ännu sämre. Mm. Men det är klart att ibland så kunde man känna att, vart är han nu då i halvtid? Jag han gör intervju och då var det så här. nej, nej, nej. nej. <laughs> ja. Så att, nej, det, var ingen, det fanns ingen favorit, så kan jag säga. Men idag är du en intervjuare kan man säga, när ni är efter match, ni står i studion eh, vid sidlinjen ofta så det kommer någon. Tänker du på att shit, jag har en gång varit han som jag ska intervjua och du känner att den här frågan vill, skulle inte jag vilja haft så därför kommer inte jag. Eller hur, hur, är det någon fråga du inte skulle ställa eller vilken fråga tycker du är den absolut Nej, men sämsta? Det, jag tror inte att jag inte skulle ställa någon, men jag vet ju också att det där vill jag inte ens ställa för att det är så uppenbart. Så här, fråga med 5-0. Eh, hur vad, vad, hur ska, ni, ska ni träna på försvarsspel i veckan? Liksom? Ja, men ja. Det vet man ju. Så de här uppenbara vill jag att man ska ta bort, men, men de som är duktiga på att intervjua ställer de frågorna. För att det vi glömmer i allt det här, tränare eller jag som ska intervjua, jag är dålig på intervju ska jag säga. Jag, jag kör mycket påstående och sen säger jag alltid ”håller du med mig?”. Mm. Så att, det är ingen favorit att ställa frågor. Men, men det som är att man gör det för supporterna Man kan tycka så här, man som liksom missar en straff och så blåser domarna för halvtid och så kommer han direkt till oss. Det är jättestarkt av han att stanna. Mm. Och Hur känns det att missa straff? och så här? Det är en idiotisk fråga, för det fattar man ju. Men supportarna vill ju veta vad han känner, tycker och allt sånt här. Så att jag har nu sagt att jag tycker att vi ska åka ut till föreningarna för att berätta om våra sändningar. Varför gör vi dem? Hur gör vi dem? Hur tänker vi? Varför väljer vi Magnus Eriksson där? Varför kan vi inte bara låta han gå in och så tar vi en annan spelare? Sådana mm. saker. Men jag tror att, att vi tar mycket för givet, eller media har tagit mycket för givet att spelare och tränare ska förstå, men man gör inte det. Och jag tror att det, allting handlar alltid om kommunikation. Så får man bara åka ut och berätta om varför vi gör och på vilket sätt, då kommer vi få bättre på all, rakt av på allting tror jag. Och framförallt varför och sen hur ska ni jobba med det? Det är Exakt. jättetydligt. Exakt. Eh, det jag... Upplever, jag tittar ju väldigt mycket på eh, fotboll och det jag märker utifrån är att använda media tycker jag är ett mer ett europeiskt, att, som tränare som spelar man sätter press på andra lag. Jag upplever inte att det används så mycket i, i svensk fotboll. Jag vet inte om du håller med mig nu kom det påstående fråga men hur jobbade du? Alltså kunde du komma liksom sätta pressen på typ Malmö? Jag vet ju att du har pratat om det här förut, men just där, Hur jobbade du med att använda media och så vidare? För det är en form av kommunikation också att vinna fördelar. Jag, jag, jag gjorde nog mer det i början av min karriär för jag trodde att det här skulle bli en fördel. Okay. Men det blev egentligen dubbel eh, effekt. Om jag sa att domarna pallar inte mot Malmö så blev det ju så att domarna skulle visa att de visst mm. gjorde det och, och att vi inte skulle få något för att vi hade sagt så. Så till slut så fattade jag att sluta med det där för att det, det blir inte bara mig. Hur jag än gör så blir det fel. Liksom. Så man släpper just pressen på motståndarna, slutar jag med ganska fort. Däremot, vill jag ju, om jag ville förstärka att vi har blivit orättvist behandlade, mm. det, det var jag inte sen på att trycka på på en gång. Liksom, för att Det är ju alltid så att Örebro fick uh, har ju alltid fått skit liksom. mm. för att man är lagom stort för att man ska kunna gå på och det där accepterar inte jag då. Mm. Och det var samma grej så att jag tog inte skit liksom, mot oss utan jag var ganska tuff då. Men inte mot motståndare och sådana saker för det, det ger ingen effekt liksom. Som, som expert, känner ni att ni har liksom, reflekterar du efter oh, shit, det här sen gick inte bra, det här jag skulle förklara om ja, offside-regler och så? Mm. Tänker du efteråt när du sitter i, förmodligen tåg, inte, där, med att du inte har körkort hem, så här ska jag tänka nästa gång? Eller hur jobbar du med reflektion idag? Ja, men absolut, jätteviktigt att mm. gå igenom. Precis som efter en match så måste jag gå igenom en sändning. Mm. Hur kunde jag gjort det på ett annorlunda sätt? Sa jag rätt? Var det rätt bilder? Fick jag ut rätt saker? Mm. Och det absolut värsta är när man kommer på saker efteråt som man borde ha sagt eller gjort. För att det vill man ju gärna. Och det där handlar om förberedelser. Ju duktigare jag är förberedande på saker som kan hända i en fotbollsmatch, desto mer kommer jag också kunna snappa upp det om jag är förberedd. Mm. Är jag inte förberedd så kommer det flyga bra saker över huvudet och det är det värsta man vet. Så att, väldigt noga att förbereda sig och då måste du också ta ner matchen, ta ner sändningen för att utvecklas. Men som expert så upplever jag dig väldigt spontant men det kanske du är, men för du har i ryggsäcken att du är väldigt förberedd och kan du vara spontan. Det är ju ofta så att jag får Liksom att jag inte är ordningsam och jag är lite, det blir hur som helst. Och de som jobbar nära mig kan till och med tro det ibland. Men jag har inte missat möte. Jag säger aldrig någonting som inte finns på papper någonstans, att de här är bra på hörn eller inte. Då är det har blivit någon sorts grej att jag är så och det är ganska skönt att ha så. För då tänker jag att jag förlorar ingenting på det. Men jag är mycket mer noggrann än vad folk tror. Stör det dig lite att du har den bilden? Du gillar du det? Både och kan man ja. säga. Men där, som, där man kan säga att jag är nog som bäst när jag blir lite lätt upprörd tror jag, i tv, det har jag märkt. Liksom. Det är inte så roligt att, att såga någon, och så där. men ibland behövs det och då, då är jag nästan som skarpast. Mm. Eh, tredje segmentet vi har i Hugosnacket i min bransch är att jag har snott den idén som Jag och min vän. Kommer ihåg den där boken man hade när man var liten? Jag har gjort den till Jag och min kommunikationskompis. Så jag kommer ställa några frågor utifrån kommunikation som förmodligen inte stod i Jag i den boken men här ska den in. Eh, Alexander Axéns retoriska eller kommunikativa förebild. Har du någon som du känner, wow, det där, så skulle jag vilja vara? Eller? Jag, jag är jätteintresserad av politik och, och saker runt omkring runt och Det finns otroligt, otroligt många bra eh, personer där, eh, både i Sverige och utomlands. Eh, men eh, jag kan inte riktigt säga att jag bara har en, för jag Nej. tycker att många är så, så jäkla bra helt enkelt. Och de, de kan göra att man glömmer bort eh, att man inte egentligen tycker håller med. Aha, ja. mm. Och sådana personer är jag imponerad mm. av. Liksom. och Därför är jag mer öppen att jag kan se, säga Fan, det där är bra politiker, alltså. mm. fast det kanske är på en helt annan planhalva än vad jag gillar. Och Sånt måste man ändå ge respekt. Så att, mm. Säger jag en, en politiker nu så, så blir det ju fel eftersom jag Jaha. sagt så här nu. Så jag säger bara, det finns jättemycket duktiga politiker. Snyggt! Eh, fråga nummer två. Din ditt mest använda uttryck som du själv tror att du alltid använder? Jag får alltid skälla min fru för jag säger liksom. Mm. Men när jag lyssnar så, så att säga, tror jag, eller det är någonting jag säger mycket i alla fall. Så att säga. Då tänker jag på det, men då blir det ännu värre. Ja. Så att, eh, mm. Jag skriver liksom också att säga. Ja. Mm. Bra. Eh, det fulaste du no har sagt till någon i tjänsten? Och då får du tänka antingen är du fotbollstränare eller är du är expert. Hur minnas med fula? Så? Nej, men alltså någonting som, Wow, det här blev kanske lite too much. Mm. Och det behöver, du kan ju censurera lite grann. Men, ja, men jag, det var nog när en spelare sa att han ville sluta och jag frågade om han någonsin hade börjat. Det är jag <laughs> kanske inte helt nöjd med. Nej, men det var bra punch. Ja, den ska du ha. Mm. Eh, ditt favoritord? Mm. Ja, det där var svårt. Kan det vara det du precis sa. Det var svårt. Kanske. Ja. Det finaste någon har sagt om dig? Jag, vet inte, jag har mycket bra vänner ja. som säger ganska mycket bra saker. Mm. Så att, är det någonting som har känts extra så att gåshuden kom fram? Jag blir ju glad om folk tycker att det man gör är bra. Mm. Det kan ju vara både som tränare, eller som expert, eller som pappa eller som man. Typ så så att man blir ju glad av... av av, av att någon säger att, man, att de tycker om det man gör. Liksom. Så att, eh, jag, jag får mycket sånt faktiskt. Så jag, jag är rätt lyckligt faktiskt. Bra! Sista frågan i eh, Jag och min kommunikationskompis. Det går ju liksom inflation i emojis. Man använder ju det som kommunikation nu. Mm. Eh, vilken är din favorit? Eller Jag vet ju vilken min är, men vilken är din? Det är den här gubben som tittar upp med ögonen lite så här himlande. Liksom, ja. att, eh, när skickar du den? Rätt så ofta ja. när, när folk har gjort eller sagt saker och så försöker jag liksom... Nafse, ja. det är bara den gud ja. som tittar uppåt. Ja. Och då vet du. Ja. Snyggt! Du, det var allt. Tack. Hur kändes det här? Roligt. Ja. Det märks att du brinner för kommunikation. Ja, det är det, det är där vi lever för. Så nästa sändning så känner jag att du kommer ännu skarpare när du väl tänker på det ännu mer. Det hoppas jag mer. verkligen. Ja. Och jag kommer räkna antal liksom och Ja, och så vidare, tror jag. Och så vidare. Ja, jag ja. ska räkna. Ja. Eh, vi vill tacka Alexander Axén för att han ställde upp i Så i din bransch. Eh, ta hand om er så ses vi nästa gång.